Välkommen till hösten. De senaste dagarna har det varit så himla kallt ute. Alltså det har varit höstkyla ute. Jag tror det är 11-12 grader ute just nu. Så därför har jag klätt på mig lite. Alltså jag älskar den här nya koftan. Eller ponchon eller vad man ska kalla det. Matchar ju jättebra tillsammans med mitt hår. Det känns fortfarande lite ovant att ha rött hår igen. Men alltså nu när jag har haft det några dagar så tycker jag... Det känns bra, alltså det känns bättre. Det blir alltid så ovant att gå tillbaka till en färg man har haft förut. Men jag trivs jättebra. Jag är ute i alla fall. Det här är typ första dagen på en vecka som det inte har regnat. Så jag hade tänkt att kupa potatisarna. Kolla, det var ju typ, är det 2 veckor sedan jag planterade ut dem här? Det har vuxit potatis nästan överallt. Det är några potatisar jag har planterat här som inte har vuxit någonting. Men ja, de flesta har, och just det här planterade också en del, här har vi inte heller vuxit någonting. Men här på baksidan, här var det bästa stället för potatisarna, här har de börjat komma. Det har vuxit mer ogräs här också, så det måste vi ta bort. Ja, men så där då. Nu är alla potatisar som jag kan se i alla fall är kupade. Det är det här vi ska göra idag. Jag tror inte vi kommer hinna med allt för klockan är redan 2:15. Men vi ska göra så mycket som möjligt i alla fall. Den här kan vi ta och bocka av och fortsätta filma på vloggen. Gud vad det här är svårt att göra med en hand. Vi ska ladda upp bild på nya håret. Det är tidsinställt till ikväll. Kupa potatisarna, det har jag ju också gjort. Det kan jag också stryka. Byt insats till kökskranen. Lägg daggkoppan i burk. Hämta ny daggkopp och gör sårtvätt. Sätt upp lampa i förrådet. Jag tänkte att vi ska ge oss ut igen och plocka lite mer daggkoppa och göra sårtvätt. För att jag har ju fått mer loppbett. De här är ändå en vecka gammal, men som ni ser så har inte jag haft någonting att tvätta såren med. Så att jag ska ge mig ut och köra lite mer daggkoppa och göra egen sårtvätt. Jag har fått 3 bett här och så har jag ett bett där. Och sen så har jag fått 5 bett här. 1, 2, 3, 4, 5. När vi hade Anticimex här, eller det var ju inte Anticimex, det var något annat företag, men som också sysslar med bekämpning mot skadedjur. Det var då jag fick reda på att mina bett var loppbett och att det inte finns en enda vägglus här hemma. Så snälla kan ni sluta skriva att det är vägglös. Jag börjar bli riktigt trött på att så fort jag delar med mig om att jag har fått nya bett så är det, alltså fylls min inkorg med att det är vägglös, det är vägglös. Det är inte vägglös, okej? De har konstaterat att det är loppor, men de sa också att lopporna försvinner när det blir varmt ute. Det är därför folk får bett på våren, för att snön smälter, fåglarna flyttar tillbaka till Sverige. Den här jävla disktvättmaskinen alltså. Vart var vi? Nej, men de sa att lopporna försvinner under sommartid för att det blir för varmt för dem. Och sen liksom är de borta fram till våren igen. Men det verkar ju inte stämma. För att jag har ju fått ännu fler loppbett nu och... Jag fattar inte var de kommer ifrån. Jag är den enda som får betten. Och jag tänkte först att det kanske är Alvin, men jag har haft både vänner och familj på besök. Och då har Alvin sovit med dem. Och vi har varit på samma ställen på hela gården. Allihopa. Men ändå är det bara jag som blir biten. Så jag börjar nästan fundera på att det är loppor i min klädkammare. / återvinningsrummet. Så fort jag sätter på mig nya kläder, det är då jag får bett. Skitsamma, vi går ut och hämtar lite mer daggkåpa. Jag såg att det fanns massa daggkåpa här på min äng. Mina grannar kom ju och slog ängen här för... Ja, men det var på strax innan midsommar tror jag. Gräset och blommorna på den här ängen har ju varit jättehögt, så det har inte gått att gå här. Men nu när jag gick här, jag tror det var för några dagar sedan, så gick jag på promenad med Alvin här. Då såg jag att det fanns jättemycket stora och fina daggkåpor här. Vi har ju en del på gräsmattan också, men som sagt, vi har klippt gräsmattan igen så att det finns nog inga kvar. Men däremot så finns det jättestora och fina daggkåpor här på
på min äng. Ska se om vi kan hitta... Här börjar det komma lite. Kolla vad fina de är! Här har vi massa daggkåpor. Okej, några är ätna på. Men ni ser, det sprider sig liksom hit. Men de här är jättestora och fina, kolla. Nu har vi en korg till fylld med daggkåpa och de här är så mycket större än de jag plockade sist. Så här små var de förra gången. Och så här stora är de nu. Innan vi borstar av och rensar den nya daggkåpan så tänkte jag lägga de gamla daggkåporna som nu är torkade i den här lufttäta burken, säger man så? Förslutningsbara burken, den är lufttät liksom. Det ska inte komma in för mycket luft liksom. Så jag har min hög med alla torkade daggkåpor. De verkar klara för att de går att smula sönder väldigt lätt. Och det är ett tecken på att de är klara. De ska inte vara sega när man smular sönder dem, utan det ska gå väldigt lätt att få sönder det. Men jag kommer inte ta med den här själva stammen, eller vad man ska säga, den kommer jag bara ta av sådär. För det är själva bladen jag vill åt. Och anledningen till varför jag inte använder en tork är för att jag vill lära mig att torka örter och växter utan att behöva använda elektricitet. Vi är klara med första burken. En hel sån här korg blev en hel burk med torkad daggkåpa. Nu har jag bra med te här inför vintern. Jag kommer återanvända de gamla snörena från de tidigare daggkåporna till att hänga upp de nya med. Nu ska vi bara borsta av dem, knyta fast dem och sen hänga upp dem inne i skafferiet igen. Skafferiet, återvinningsgrejen, min klädkammare, vad det nu heter. Nu är alla daggkåpor färdigrensade. Vi vet, och ska ni ha sig? Tyckte en av dina prylar inte var speciellt ren, så du har kört den i tvättmaskinen. Nej, vad har hon lagt i nu? Jaha, åh oh gud. Jag trodde det skulle vara något typ mina hörlurar eller någonting sånt. Åh herregud. Man vet aldrig, en sak dyker upp lite överallt här i hemmet, märker man när man bor med en Osiris. Helt plötsligt, vad var det hon tog idag? Mina glasögon. Ja, hon kommer med din glasögon för det var. Ja, men jag bara, Osiris, vill att vi ska råd med mat så ger du tillbaka sånt till bästa. Jag kan förresten länka till andra vloggar där jag visade liksom lite mer hur jag gjorde med daggkåporna. Nu ska jag liksom bara para ihop dem, snurra ihop dem, hänga upp dem. Ja, ni fattar. Men nere i beskrivningen hittar ni vloggen där jag liksom pratar mer om daggkåpan och deras läkande effekter och sådär. Så spana in den videon om ni inte redan har gjort det. Hej. Jag kollar vad jag gör. Spännande. Vad gör du? De nya daggkåporna är upphängda på torkning. Här står burken med de färdigtorkade kåporna. Jag har inte plats i skafferiet så att jag ställer dem här uppe istället. Om några veckor är de här torkade och då är det dags att fylla ännu en burk med torkad daggkåpa. Vi kan stryka lägg daggkåpa i burk. Och så hämta in ny daggkåpa, kan vi stryka halva, så ska jag göra sårtvätt.
jag har ju ingen kompress hemma, så att jag har bara tagit hushållspapper och vikt. Så tänkte jag att sätta det så här typ. Knyta fast, jag vet inte, det är den lösningen jag har. Nu ska vi dränka den här lite daggkåpa. Tänk att det var där häxorna kom då, så blev de dödade för. Ja. Det är galet. Det finns mycket kunskap om köret. Ja. Så där. Och så förvara i kylskåpet cirka 1 till 2 dagar. Sen får man göra nytt. Här i tamburen så har vi ingen el. Så att jag har köpt en sån här lampa från Clas Ohlson. Jag letar efter såna här överallt. Det är lampor som går på batterier och har sensorer på sig. Så att varje gång vi kommer öppna dörren så kommer en lampa, eller den här lampan, lysa upp här inne. Jag har köpt 2 såna. Jag vet inte hur starkt de här lyser, det får vi testa innan. Men antingen blir det 2 stycken inne i själva verktygsförrådet, eller så sätter vi in en i verktygsförrådet och en här i tamburen. För här har vi också massa, ja ni ser, massa kläder och sånt som hänger. Och speciellt under vintertid så ser vi ju typ ingenting här inne. Man får alltid ta med sig en ficklampa eller mobilen och lysa. Okej, det lyser ju otroligt bra. Jag vet inte om jag kommer kunna sätta den i taket. Det är så himla högt, jag kan ju göra det. Men frågan är om jag kanske ska sätta den här uppe. Det blir lite för mörkt här nere då. Kan ju sätta den här. Det blir tillräckligt ljust så att man kan se vad som finns här inne. Man ska skruva fast magnetremsan i väggen. Så, perfekt. Och nu så ska vi se vilken är här. Kör out. Och nu sätter vi bara fast den så där. Nu måste jag testa här. Stänger vi helt här inne. Så, okej, det var för ljust. Ja, men vad bra, då tänds den nog direkt när man kommer in. Jag tror inte man behöver stå och liksom vifta med armarna. Jag tror den tänds när man kommer in. Perfekt! Sen om man vill kan man ju köpa en till sån där och sätta på andra sidan, så blir det lite mer jämnt, eller vad man ska säga. Det blir lite finare så. Inte för att de här lamporna är supersnygga. Men nu ser vi i alla fall alla våra kläder. Speciellt under vintertid. Då slipper man ta med sig ficklampan varje gång man ska gå in hit. Det blir jättebra. Okej, då kan vi göra så här. Den här har vi gjort. Sätt upp lampa i förråd. Det har vi precis gjort. Den där har jag fixat. Och sista är byt insats i kökskranen. Ja, ni ser. För att den ska sluta droppa så måste man dra den ända dit och trycka till den. Det är enda sättet för att få den här att sluta droppa. Och vissa dagar så funkar det inte ens där, då får man dra den till andra sidan. Och andra dagar så håller den på att rinna så här lite smått. Så där håller den på att rinna ibland. Jag ska se om jag kan öppna upp här och byta insatsen. Jag har ju faktiskt köpt en insats till den här, så ja, vi ska se hur det går. Kallt och varmt. Nu, finally. Aha. Den här måste rengöras sen. Har jag fått fel storlek också på den? Det har jag till och med. Men det kan ju inte finnas så många olika varianter. Eller hur? Det måste vara samma standard liksom. Ja, den där åt andra hållet då. Den minsta, där. Funkar inte den? Nej. Så ska vi inte bli, ja. Jag och Alvin ska på promenad nu. Åh, var du jättekissnödig. Vi ska köra en lång promis. Vi har redan tagit en lång promenad i morse. Men gud vad... Okej, det är myggor ute. Vi tog redan en lång promenad i morse, men jag lyssnar på en så jäkla bra ljudbok. Men den här, jag tror den heter Överlevaren.
Jag tycker om den jättemycket. Alltså, den är så spännande. Jag kan inte så här, jag får inte nog. Så min favoritstund på dagen är när man går ut och får lyssna på lite ljudbok. Men ja, som ni såg så gick ju kranen inte så jäkla bra. Vi fick, alltså jag fick helt fel mått på grejerna, alltså på verktygen man köpte med sig i den här nya insatsen till kranen. Så att ja, jag fick inte ut den oavsett vad jag använde för verktyg. Vi behöver verkligen byta insatsen för att den droppar så himla mycket, kranen, och det är så onödiga pengar som slösas på vatten som ändå liksom inte, ja men som basically droppas iväg. Okej, okay, är du taggad Alvin? På promenad, är du taggad? Den här sträckan som vi kallar för kyrkan, för att man går förbi en kyrka där borta, den är så otroligt vacker. Det här är mer att man går bland öppet landskap överallt, medan alla andra promenadstigar eller stråkar, vad man ska säga, som vi brukar gå, är ju genom skogen. Det är så himla skönt att kunna variera lite, att ibland går i skogen och ibland går så här där det är så öppet. Det är fantastiskt fint här. Det är så otroligt fint. Det började ju helt plötsligt spöregna. Vi har gått i spöregn i typ, vad kan det vara? Kvart. Det är jättekvavt ute, så jag var tvungen att ta av mig jackan för att det är så varmt. Men herregud, vi är snart. Snart är vi hemma, Alvin. Alvin hatar ju regn också, så han vill gärna springa hem nu. Så, spring Alvin. Spring till värmen. Nej, jag kommer. Jag orkar inte springa lika mycket som du, men... Fy vad det börjar regna. Oj. Vad är du sugen på då? Va? Ska du ha lite mat? Ska du få mat? Jag har inte förtjänat det. Ja, vi har varit duktiga vårt ute. Ja. Holy macaroni. Vad mycket det började regna nu. Himlen bara öppnar sig. Damn. Tur att vi hann in innan det började öppna sig så här mycket. Annars hade vi varit dyngsura. Det är mysigt med regn. Jag gillar regn. Hur många av er har ätit sånt här förut? Det här brukade jag äta jätteofta med min pappa när jag var liten. Det är Skogaholmslimpa som är stekt i lite smör. Sen är det stekt falukorv, eller ja, vegofalukorv för min del då. Och senap och ketchup. Alltså det här är så sjukt gott. Det kanske inte ser jättegott ut, men det här är så sjukt gott och enkelt att göra. Och det är bara så här, det här brukar jag göra när jag inte har lust att laga mat och bara vill göra någonting snabbt. Men det här är jättegott. Oh my god. Spring! Kolla! Alltså varje gång det är dimma så känner jag mig mer levande än någonsin. Jag vill bara vara ute, mitt i allt, hela tiden. Eller vad säger du, Alvin? Vi har redan varit ute på sista kvällspromisen. Vi ska precis gå och lägga oss, men så såg jag hur dimmigt det var ute och jag kände bara okej. Jag måste gå ut. Vi är mitt i dimman nu. Kanske inte syns så bra, men vi är mitt i den. Vi vill bara passa på att säga tack. Hallå? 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 Ja, det är någonting i busken där. Nej, men vi vill bara passa på att säga tack så jättemycket för att ni har kollat. Hoppas ni har gillat videon. Och så hörs vi igen i nästa video, okej? Okay? Bye bye!